en känd kulturpersonlighet och hans eller hennes favoritkonstnär. Sveriges Television och Moderna Museet intar Stockholms centralstation i en ny serie korta konstprogram. Där är ju Bors för fan. Är inte det där ganska porträttlikt? Han slåss så mycket att han skriker. Jag tror att det kanske också finns en hälsning här. Jag skulle vilja sitta så innan jag dör en hel föreställning. Det var så enkelt. Central konst i Moderna SVT. Seriestart lördag i tvåan. LL Cool J is hot as hell. Battle anybody, I don't care you tell. I excel, they are Yes, I'm ready. Just go ahead. Dokumentärfilmsmagasinet Ikon, söndag 19.30 i tvåan. He's because inside every group there is an American trying to get out. You keep saying you got something for me. Filmserien Regi Kubrick avslutas med en mardrömslik tolkning av Vietnamkriget. It's a huge shit sandwich and we're all gonna have to take a bite. Full Metal Jacket. Lördagsfilmen i tvåan. Allt som Stanley Kubrick rörde vid var storslaget. Han målade med stora, yviga penseldrag. Men var samtidigt en nära på neurotisk perfektionist som höll ett öga på minsta detalj i sina produktioner. Han upprörde med sina filmer, men uttalade sig aldrig offentligt. Och därför är myterna om den här filmmakaren många. Men nu ska vi få se en dokumentär som för oss närmare sanningen om Stanley Kubrick.